Har ni någonting hemligt i biblioteket? Nej. Och nu ska jag gå och leta efter Jonas. Ja, leta. Har ni något hemligt i biblioteket? Bye bye Jonas. Jonas! Jag tycker du ska kolla i alla köksskåpen. Där skulle jag... Alltså vet du, jag brukar hitta grejer när jag tänker så här, okej, var skulle jag lagt det om det var jag som gömde någon? Ja, men det är svårt att tänka så när det gäller gurkan. Vad fan tänker den killen? Det går inte. Var är det någonstans? Nej, jag ser inte. Ah, vi går till slussen. Jag ser inte till någon. Avverka varje rum. Kan han vara i toaletten? Nej. Jag hittar honom! Svar? Ja! Hä? Hittar hon? Mm. Aj. Fan! Var har du gömt den? I blomkrukan. Var? Det var Peters tröja där. Fan! Jävla skit, nu är jag besviken. Vem fan var det som hjälpte dig?